När pingsten kommer så läser vi och får vi ta emot av den helige ande. Vi läser om den helige ande hos profeten Joel. Herrens ord kom till Joel. Det ska komma en tid då jag utgjuter min ande över alla. Era söner och döttrar ska profetera. Era gamla män ska ha drömmar. Era unga män se syner. Också över slavar och slavinnor ska jag då utgjuta min ande. Pingst är en ljuvlig tid som fullbordar påsken, Jesu död och uppståndelse. Pingst är kyrkans födelse, och vi brukar kalla det för kyrkans födelsedag. För vi kan inte vara kyrka utan den helige ande, och vi kan inte vara kristna utan den helige ande. Profeterna, som vi läser om i Gamla testamentet, och även Johannes döparen, de fylldes av Guds ord. De fylldes av hans ande. Och till dem hör också profeten Joel. Så anden fanns alltså före Jesus. Anden fanns med i skapelsen och är en person i den treenige guden. Vad gör då den helige ande? Ja, den helige ande är vår vän, tröstare, som vill göra allt för att vi ska kunna vara de som Gud har tänkt att vi ska vara. För det första så utgjuts den helige ande. Man kan säga att det flödar över. Och du tänker på någonting som flödar över. Det rinner över. Det liksom öppnas en källa så att det blir ett överflöd och det börjar rinna ut. Det som finns i varje människa, det som Gud har blåst in, det får börja flöda över när den helige ande kommer och fyller dig och mig. Det tydligaste exemplet är för oss jungfru Maria, som när hon blir fylld av helig ande kan bära fram Jesus, kan föda Jesus till oss. Men vi har också i vår tid exempel. Och här i Göteborg så har vi till exempel Oasrörelsen. Den rörelse som har sprungit fram i kyrkan i vår tid. Som en karismatisk rörelse som tar emot av den helige ande för att Guds vilja ska kunna bli uppenbar. Att Guds gåvor, den helige andes gåvor, ska bli verksamma i vår kyrka. Och att vi ska kunna vara kyrka så som Gud hade tänkt. Profetera kan man göra när man blir fylld av den helige ande. Det vill säga att man får bära fram Guds vilja, Guds ord till oss. Paulus han talar i första Korintherbrevet om att vi helst ska söka profetians gåva till uppbyggelse, till förmaning och till tröst. Och man kan säga att profeterna är församlingens spanare. De som avsätter mycket tid för att söka Guds vilja, för att bli fyllda av honom. Ofta ganska tuffa uppdrag i att få en nöd för den tillvaro man lever i. Men att också bära fram tröst och hopp och direkta tilltal till människor och i situationer. Så lovar också den helige ande genom profeten att vi ska få drömmar och syner.
Och det finns många, till exempel iranier, som har fått se Jesus i drömmar och i syner. Och på det sättet kunnat identifiera en tro på Jesus Kristus och bli kristna. Vi har en person som många känner till som heter David Wilkerson. En pastor som blev fylld av den helige ande och flyttade till New York och fick arbeta med människor, ungdomar som hade hamnat på brottets bana. Vi har många utsatta områden idag och vi behöver personer likt David Wilkerson. Och han fick också en dröm, en vision, en syn för Sverige. Och där var det att Sverige har drabbats av apatins ande. Att Sverige inte kan vara fullkomligt fria för vi drabbas av apati. Många gör det, men den helige ande vill lyfta på det locket som apatin gör och ger för att vi ska kunna istället leva i frihet så som Gud har tänkt för oss också i vårt land Sverige. Och kanske viktigast av allt så vill den helige ande påminna oss om mässan, om nattvarden, om den måltid där Jesus ger av sig själv till oss. Att vikten av nattvardsfirande är så stor. Att vi genom uppfyllelse av den helige ande kan ta emot Jesus i brödet och vinet. I mässan ber vi om den helige ande. Vi ber att den helige ande ska få ge oss Jesus i brödet och vinet. Att Jesus blir närvarande genom den helige andes kraft. Vi behöver den helige ande för att förstå hur viktig nattvarden är för oss. Och för att kunna ta emot Kristi kropp och blod. Så låt oss fira nattvard när tillfälle ges och inte försumma det när den helige ande uppmuntrar och uppmanar oss till att ta emot nattvardens element. Pingsten är en hänryckningens tid. Häggen och syrenen fullkomligt dundrar in i våra kroppar och i våra sinnen. Äktenskap ingås och kärleken blomstrar mitt ibland oss. Låt oss alltså fyllas av helig ande och bli hänförda. Vi ber. Kom helige ande, sänd oss en strimma av det himmelska ljuset. Kom det fattigas fader, kom goda gåvors givare. Kom hjärtats ljus och tröstare, själens ljuva gäst och värme. I arbetet är du vilan, i hettan är du svalkan och i sorgen är du trösten. Du underbara ljus, fyll dina trognas hjärtan. Helige ande, du kan förvandla oss. Kom och rena det smutsiga, vattna det torra, hela det sårade. Bryt det som är hårt och värm det som är kallt. Sök upp dem som gått vilse. Ge dina heliga gåvor till dem som litar på dig. Styrk vår tro, ge oss ett saligt slut och en evig glädje. Ja, kom du helige ande. Låt oss be som Jesus lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen,
Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låte sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.